Calgary Flames fans, Edmonton Oilers fans, the Swedish Vid Alberta, Den Haag Matchen, Corn Spales på Rogers Place I Edmonton, klockan 20. Ontario tid, vilket är min tid. Jag förväntar mycket mål, slagsmål, och allt. Och jag förutser att Calgary kommer vinna med 7-6 över Edmonton. Den här videon går ut med en tittare I Alberta, Kanada. Go Flames, go!